Välkomna! Idag så är vi här igen i parken på baksidan och idag tänkte jag att jag ska testa hoppen och köra lite tricks och sådär, så ni får hänga med helt enkelt, så kör vi! Jag balkade ju även också hoppen igår och idag morse och det verkar som att jag har fryst på, så att det borde nog vara åkbart det här så. Som ni ser så har det även kommit en del ny snö i natt också och jag byggde även en ny kick i morse. Ett litet mindre hopp här bredvid det mellanhoppet då. Och sen så byggde jag en ny landning, men ja, idag är det dags att testa dem. Jag tänker då att jag börjar med det lilla hoppet och sen så kör jag mitten och stora sen då, så får vi se hur det går. Häng med! Så, båda de små hoppen funkade ju fint, så nu är det dags att testa det stora hoppet, så får vi se hur bra det funkar. Nu har vi kommit till den stunden. Nu ska jag testa backflip på det stora hoppet och jag hoppas att jag klarar det. Alla tre hopp funkar perfekt och det stora som vi byggde för att bli ett backflip-hopp blev ju sjukt bra, så nu kommer man kunna lägga sjukt feta tricks. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon och om ni vill se fler såna här videos så gilla gärna och prenumerera, så ses vi senare. Ha det så bra tills dess. Tja!